samhället. 20 år gammal blir Annette gravid igen. Myndigheterna håller koll. Men vi ska inte ta barn, Anders, barn. Liksom, då vart man ju brydd. Då vart det ju så... Ja, jag vart så fundersamt. Så jag sa, jag ska ha bott någon annanstans, sa jag. Nu ber Annette inte om hjälp. Hon vill inte ha frivilliga stödåtgärder. Då gör hon fel igen. Eftersom Annette vill klara sig själv måste också hennes andra barn tas om hand av samhället. När flickan Jenny föds i november 1986 tas hon därför om hand direkt efter förlossningen. Annette får inte röra flickan, inte amma henne. Det har socialnämndens ordförande bestämt. Han heter Leif Persson. Är Annette farlig för sitt barn? Nej, det tror jag inte. Skulle det varit farligt för Annette att amma sitt barn? Eller skulle det vara farligt för barnet att bli ammad? Nej. Varför? Det finns ju beskrivet i utredningen som jag förutsätter att du har läst. Och det är ju faktiskt så att där har man gjort en bedömning. När är det bäst att omhänderta? Men sen då när de ringde ner från 210 där låg och talade man, nej, du får inte gå ner och titta på flickan på 3 dagar, sa de. Men då tänkte man, vad är det de håller på med? Så jag fick ju inte amma henne från början eller någonting så här. Och då sa jag bara pratade med läkaren och han sa liksom att ja, det är ju jobbigt, det är det, sa, men du får inte gå ner liksom. Men herregud, pappan till flickan må ju gå ner och titta på henne i alla fall. Nej, inte på 3 dagar. Så var vi in där på en kväll. Och det var väl kanske 2 dagar, så vi var in och tittade på honom. Du får inte röra honom, du får inte ge honom mat, du får inte bita på honom. De var ju så elakt där så jag tänkte, men vad är det? Så där får de ju inte bete sig hur som helst. Skrek och gav på det som man inte vore riktigt klok. Och de andra mammor som satt där och matade, liksom, de var ju förvånade. Men vad är det för en tokare liksom? Så där varför får de bete sig hur som helst? Mm. Sa de någonting om varför du inte skulle få ta hand om Jenny? Jag var inte mogen, så att det var bara det hängde på. Att jag var utvecklingsstörd och handikappad, det de har gått och sagt. Fullkomligt normal handläggning. Det är det det är. Och det beslutet underställs sen länsrätt. Mm. Från BB tas Jenny till fosterhem. Annette inser att hennes möjligheter att få tillbaka sin flicka hänger på att hon accepterar frivilliga stödåtgärder. Så då gör hon det, men det hjälper inte. Det är de som har gjort fel från början. Det är de som sa att inte jag tog emot någon hjälp. Jag ville ha en hemma hos sig från början. Nej, fick jag inte. Och inte kom på ankare heller. Jag kunde inte ge mitt lilla barn tryggheten som skulle ha. Det finns ju dokumenterat då hur det... När man försökte att etablera samarbete med Annette. När hon vägrade göra det. Och där hon också då alldeles uppenbart fick mycket dåliga råd av sina juridiska rådgivare. Som innebar att hon sa nej till samarbete. Annette har alltså samarbetssvårigheter. På socialkontoret i gränden här utreds Annette. Här anser man nu att den frivilliga hjälp Annette vill ha inte räcker. Och förresten, säger utredaren, kan ju Annette ändra sig igen. Hon är nämligen, konstaterar den sociala myndigheten, misstänksam mot myndigheter. Jag menar, det är inte så att vi tränger oss på med någon slags hembesök. Men hon träffar oss regelbundet, inte mig, men socialsekreterare träffar hon regelbundet. Men svårigheten att samarbeta kan man väl ha fast man har goda kontakter. Om man till exempel har rådgivare som inte fungerar som jag tycker då i och för sig att man skulle göra. Då kan väl det försvåra. Jag tycker inte alls att det där inte går ihop. Man kan alltså ha goda kontakter fast man har lite svårt att samarbeta. Nu måste naturligtvis socialen tala om i sin utredning varför Annette inte kan ta hand om Jenny utan så mycket hjälp som socialen anser att hon måste ha. Sålunda har Annette haft en svår uppväxt. Hon har redan fått ett barn omhändertaget. Hon har brister i sitt sociala nätverk och hon är förbunden till sin mamma. Vi kan umgås lite grann, men man har ju sina föräldrar. Man ska väl umgås med dem mer än med sina kompisar i alla fall. Det gör man ju. Och mamma är mycket för mig. Och det är ju liksom, det är min mormor också.
Utredaren anser att det är viktigt att den fostrade själv fungerar som en självständig individ. Annettes ursprungliga önskan att klara sig själv betyder att hon saknar förmåga att sätta sig in i ett barns behov. Annette är förståndshandikappad. Men jag menar att hon är förståndshandikappad, det är ju i och för sig ett administrativt begrepp. Det är man därför att man har varit inskriven i omsorgen. Och det behöver man ju inte bevisa, men, eller på något sätt ha i dom. Det är ju fullt klart, det handlar om hennes förmåga. Och som jag försökte börja på tidigare, det är alltså så att vi i våran situation har att beakta ungens intressen. Men... vi sitter på två stolar i och för sig eftersom vi då jobbar med Annette. Men faktum är ju att vi då ska i domstol prova om ungen på något sätt, att det finns en risk för att ungen ska fara illa på något sätt. Det är därför vi går till domstol. Det är inte därför att Annette är utvecklingsstörd eller att vi vill bevisa någonting sånt. Utan det är utifrån ungens intressen. Mm. Riskerar ungen att fara illa i det här, va? Och det tycker jag då i den här diskussionen kommer bort kapitalt, va? Vem företräder ungens intressen? Men då skulle jag återigen vilja veta vad man jämför med när man bestämmer att en miljö är farlig för ett barn. En annan miljö är det inte. Vad jämför man med? Ja, man jämför inte alls. Varje fall är ju specifikt. Jo, men vad har man för utgångspunkt då? Kunskapen om situation. Vad är det då hos Annette eller i hennes miljö som är farligt för ett barn? Hennes förståelse av ett barns behov har vi bedömt. Det finns mer bedömning. Mm. Vad vet ni exakt om det? Vi behöver inte veta. Vi har ett ansvar om det är så att man kan misstänka någonting. Så har vi ett ansvar att pröva det, va? Det här är Bengt Åkerström. Han är psykolog och vill inte vara med i tv. Bengt Åkerström arbetar inom omsorgen. Senast han träffade Annette på tu man hand var 1983. Då testade han Annette och hennes begåvning. Annette fick bra testpoäng, över särskolenivå och klar normalbegåvning. Bengt Åkerström drog slutsatsen att det berodde på slumpen. När Bengt Åkerström ombedd av socialnämnden ska ge ett utlåtande om Annettes möjligheter att ta hand om Jenny, säger han att Annette är självcentrerad, saknar mognad och är förståndshandikappad, vilket han själv slagit fast 1983. Bengt Åkerström är sakkunnig när Jennys fosterhemsplacering ska upp i länsrätten. Det här är Arne Norman. Han är lagman och vill inte vara med i tv. Han var ordförande i länsrätten. När länsrätten läst den sociala utredningen och hört den sakkunnige psykologen bestämmer man att Jenny ska bo i fosterhem. Annette saknar känslomässiga och praktiska förutsättningar att vårda Jenny. Att Annette lämnat sitt samtycke till hjälp med det praktiska, det hjälper inte. Arne Norman säger att Annette har en känslomässig karaktärsstörning. Nu finns det de som anser att Annette inte alls är störd. En satt med i länsrätten som biträdde till Annettes advokat. Ja, jag heter Magnus Smith och jag är överläkare i psykiatri på Frösöklinikerna här utanför Östersund. Vad har du för uppfattning om Annette som person? Ja, efter de samtal som jag haft med henne så tycker jag att hon är en fin flicka. Ganska mjuk och öppen och ja, mer normal vill jag säga. Jag finner inte något speciellt fel på henne, utan hon skulle kunna vara som en annan mamma i samma ålder. En annan fanns med som advokatbiträde när kammarrätten fick ärendet. Vad har du för uppfattning om Annettes person? Ja, för det första måste man ju då klart säga ifrån att det som har påståtts om hennes utvecklingsstörning inte kan stämma. Hon är alltså inte utvecklingsstörd, borde inte ha gått i särskola utan borde alltså ha placerats inom normalskolans ram för det första. Jag vet inte vilken barnpsykiatriker som har sagt att hon inte är det. Vad tar du det från? Jag menar det... Vad grundar du det på? Och det är klart att då efter 9 år i särskolan så har man ju i förhållande till motsvarande normalskoleelever en
hel serie kunskapsluckor som man ju sen nu då kan försöka att täta till. Men det är ju ingenting som har någon bärighet för hennes lämplighet som vårdnadshavare av barn. Psykiatriker tycker jag då faktiskt Annette skulle slippa den typen av sakkunskap eller hjälp. Det, jag tycker inte att det man har kunnat presentera då i domstol direkt har varit till hennes fördel. Sen är det klart att i de här emotionella stormarna som har varit på olika sätt då, när hon har fått svårigheter med skolor och myndigheter på olika sätt, så har hon väl reagerat på alldeles normalt sätt, att man blir ömsevis ledsen och ömsevis blir man förbannad, rått sagt. Och detta har då tolkats som ett tecken på att hon skulle vara störd på ett eller annat sätt, och om FN-deklarationen om mänskliga rättigheter skrivs om någon gång, så menar nog jag att man bör skriva in rätten att få bli förbannad. Man har alltså granskat henne mycket mera i lupp än vad man skulle granska vilken genomsnittsförälder som helst. Man ställer alltså högre krav på personer som har kommit i kontakt med socialvård eller andra vårdinstitutioner, typ omsorgsstyrelse eller liknande, än vad man ställer på genomsnittspersonen. Det här är Stina Zachari. Hon var ordförande i kammarrätten och vill inte vara med i TV. Stina Zachari och kammarrätten anser att Annette inte har sådana brister i sin intellektuella och känslomässiga utrustning att hon inte skulle kunna vårda Jenny själv, förutsatt att hon får betydande hjälp och stöd. Därför ska Jenny stanna i fosterhem, eftersom kammarrätten antar att Annette och socialnämnden inte kan samarbeta. Så för Annette är nu mer frivillighet samma sak som tvång och tvärtom. Jenny är omhändertagen med tvång därför att Annette helt enkelt inte är tillräckligt frivillig. Om hon ska få tillbaka Jenny måste Annette alltså bli mer frivillig. Hon måste samarbeta bättre med den myndighet som tagit två barn ifrån henne. Hon måste samarbeta med den nämnd vars ordförande fortfarande anser att Annette är förståndshandikappad. Mm. Det är hon nog. Nog. Ja, det är hon. De vet att de själva har gjort fel, liksom. Det vet de ju. Det är inte mitt fel, det är deras fel från början. De tog henne, de rövade henne, de tog henne inte.